Hon har gjort sig känd för sina träffsäkra imitationer och är en av våra mest omtyckta skådespelare. Och nu under hösten så har hon syns på Oscarsteaterns scen och gjort revy tillsammans med flera andra folkkära skådespelare. Ja. Rakel Molin, välkommen. Tack snälla. Känner du en sån här press på att man ska vara rolig hela tiden? För att jag blir glad bara jag ser dig. Jaha, oj, det var trevligt att höra. Nej, det gör jag faktiskt inte. Absolut inte. Nej. Jag känner mig väldigt lugn och trygg här och ingen press på att imitera er på något sätt. Så, nej. Fast jag vet att du samlar på röster och ljud. Ja, det gör jag. Det gör jag faktiskt hela tiden. Att jag funderar lite på hur det skulle kunna vara att imitera någon av er. Det ska jag faktiskt ärligen erkänna. Har du spanat in någonting? Det ligger nog lite så i min natur att när jag träffar någon människa så här i ett möte så försöker jag fundera mycket över rösten och varför den personen pratar så. Så ja, det gör jag nog faktiskt omedvetet, nästan som en reflex faktiskt. Det är lite läskigt. Ja, det är jätteläskigt. Känner du det? Ja, det är klart. Fast också otroligt intressant förstås. Jag tänker att alla möten måste ju bli så mycket rikare när man tänker så, även om du förstås inte kommunicerar det jämt. Men vet du, jag tror nog också att det kanske har att göra med att jag alltid har ställt den frågan som barn, att jag försöker tänka tillbaka på hur det här började med mitt intresse för att imitera och försöka förstå. Och det var just det, att försöka förstå den människan jag träffade. Och rösten är ju ett väldigt, väldigt kraftfullt sätt att visa vem man är. Och det har jag nog automatiskt sedan jag var barn plockat upp och det dröjer sig kvar. Men när märkte du att det var effektivt, att du verkligen hade talang för det här och kunde imitera andra? Jag vet inte, så snälla saker. Jag vet inte, jag funderar ju hela tiden på hur och varför jag gör saker. Men jag tror att jag förstod att det kan vara väldigt, hur ska jag säga, det kan vara väldigt avväpnande att på en scen imitera någon med makt. Eftersom det har jag gjort senare när jag har ägnat mig åt politisk satir till exempel. Men då var det på en avslutningskabaré i årskurs 9, så hade vi en gympalärare som alla hade en väldigt speciell relation till. Jättefin kvinna, men hon tvingade oss att springa, orientera på gränna början. Och då gjorde jag en imitation av henne och den här rösten. Och det var väldigt, och då förstod jag att folk tycker det är roligt när man placerar någon som alla har en relation till i ett annat sammanhang. Mm. Hur gammal var du då? Hur gammal är man när man går i nian? Ja, man är 15. Ja. Okay. Men du har gjort väldigt många andra sedan dess. Och många av de här figurerna ser vi i Oscarsrevyn. Ska vi titta lite på några av dem? Åh, vad kul. Vilka heter? Vi ansöker om så kallat arbete där ute i den så kallade verkligheten. Välkomna. Ska ni vara till Malou efter 10 live på Oscarsteatern? Kicke har väl ingen anledning att skarva. Det. Men hon har haft fel förr. Ta det här med bra vibrationer. Ja, nej, de var inte bra. Vi kan nästan inte ens hålla er själva. Ja, det. Ja. Vad tänker du när du ser det här då? För det ser ut som du har väldigt kul själv. Då, det har väldigt roligt, måste jag säga. Det har varit ett fantastiskt gäng och en underbar reperiod. Och Edvard af Sillén som är vår regissör har verkligen... Alltså det har varit så härligt att få jobba med honom. Och han har verkligen skapat en väldigt dynamisk grupp. För just med humor så är det ju väldigt... Alltså man är väldigt utsatt när man ska kliva upp på en scen och påstå att man, apropå kravet att känna sig rolig, och påstå att här är jag och jag är rolig. Det är otroligt utlämnande. Men vi har tagit hand om varandra väldigt, väldigt väl, ska jag säga, i den här gruppen. Men när jag ser det här så tänker jag, gud, vet ni vad jag tänker på? Jag tänker på att jag kör vespa och jag har varit så rädd för den där vespan alltså. Att jag ska... Det var kanske den största utmaningen för mig att hantera det här fordonet. Och jag tycker själv, det är väldigt roligt, jag tycker själv att det går väldigt, väldigt fort. Ja.
Men det gör det ju inte. Med tanke på att det sitter massa människor några meter framför dig. Jag kör så fort, det är ju nästan i kryptakt jag kör. Men du Rock, jag tänker på, nu pratar vi mycket om komedi och så, men det finns ju en annan sida till det. Jag var nämligen på premiären av Oscarsrevyn och satt och skrattade också. Ja, men vi lever ju också tider där liksom hån och hat och det här med att förlöjliga någon, och det har ju fått en helt annan innebörd idag, känner jag. Och ibland så kan jag känna att jag nästan känner mig elak som skrattar då åt personimitationer. Hur tänker du kring det? Jag tänker ju att allt måste göras med värme. Jag är väldigt känslig för just det du säger. Att det är, just när det är en person som är alldeles verklig och levande, som det ju många gånger är, så vill jag känna som utövare av en imitation att det inte på något sätt är kränkande eller att den personen skulle kunna ta illa vid sig. Finns det någon som har gjort det, tror du? Av de som du har gjort karikatyrer av? Jag har faktiskt inte fått några hatbrev än. Men har du känt oro i den? Att oj, jag kanske blir absolut, ja, absolut, men då ändrar jag hela tiden i manus. Jag är jättenoga med det där. Och att det ska kännas, ja, men kännas som att jag ska kunna träffa den här personen. Att jag ska kunna träffa er sen när jag imiterar er. Hur ska det gå? Nej, men, det känns ju jätteviktigt att den personen som blir imiterad också ska kunna skratta. Vi vet att Malou älskar det. Gör det, vad roligt. Det var skratta härligt gott att höra. Ja. En sån där som du har gjort många gånger i Lill-Babs. Ja, just det. Till exempel. Ska vi titta på ett sånt klipp? Ja. Ja, vi gör det. Jag älskar att vara här, Micke. Vad underbart att få här i din fina studio. Vad ska vi prata om idag? Ja, många gamla säger att pensionen inte räcker till. Jo, det gör den visst. Men man måste hålla den vid liv, förstår du, Micke. Man kan till exempel kramas lite extra. Och det behöver ju inte leda till samlag, va? Bara man är nära varandra. Jag älskar varandra. Pensionen, Barbro. Alltså, jag tyckte du sa passionen. Ja, jag förstår det. För du vet att passionen, den får man inte stänga på ett hem, för då dör den. Ja. Eller så får den liggsår. Ja. Kärleken får aldrig rynkor. Vet du vem som sa det? Nej. Inte jag heller. Du vet att så är det att bli gammal. Man glömmer hela tiden. Jag älskar att glömma. Oj. Ja. Barbro måste ju ligga på någon slags topp fem i alla fall och imitera, eller? Ja, det är väldigt... Alltså hon är en fantastisk personlighet, det måste man ju säga. Jag älskar henne och jag tycker hon... Det känns som en ära att få Ica. Jag gör en imitation av Lill-Babs i revyn också. Det är väldigt, väldigt härligt att få ikläda sig hennes röst framförallt, eftersom den är så... den är så skön. Det är så härligt, man. Den är så avspänd och hon... Och hennes alldeles omedelbara avspända glädje är ju fantastiskt roligt att få kliva in i också. Så att det har varit ett kärt återseende när jag imiterat Barbro genom åren. Finns det någon du har undvikit att göra? Att det helt enkelt inte funkat? Ja, eller inte så rätt? Är det ju. Så är det ju, svarar jag lite snabbt där och hinner knappt fråga klart. Men så är det ju, därför att jag har ju mina fysiska begränsningar med min röst, att jag kanske inte kan. Och det är ju frustrerande, därför det har funnits röster som är lite svårare att imitera av olika skäl. Kanske att de ligger lite fel med mitt röstregister. Ge ett exempel då. Agneta Sjödin tycker jag är jättebra. Ja, jag har velat imitera Agneta i många år. Men jag vet inte, jag hittar inte hennes röst. Alltså. Men du har försökt? Jag har försökt så många gånger med Agneta Sjödin, men det har inte gått. Svårt. Ja. Vem av alla de här figurerna tycker du ligger dig varmast sådär, och närmast hjärtat ändå? För man får ju en relation till den här låtsasfiguren. Ja, så är det ju. Nu är jag ju på scen och möter publiken med de här karaktärerna, så att det blir ju ett väldigt... Och det är på ett annat sätt än att när vi imiterar i radions public service, när vi har politisk satir, att det mötet med publiken skapar ju också ett slags, vad ska man säga, gemensam glädje kring de här figurerna. Och jag är väldigt förtjust i att träffa Dan Ekborg på scenen varje kväll när vi gör när han spelar nyhetsankare, och vi ses när jag ska faktiskt presentera vädret. Det kan man inte tro, som Birgitta G.V. Persson, och så spårade ur. Men det är ett väldigt kärt möte, tycker jag, både med Dan och publiken, och också att göra den här påhittade karaktären då, ska vi säga, Birgitta G.V. Persson. Ja, som du gör briljant, Rakel. Bara dagar kvar av året. Det har varit en intensiv höst. Mm. Får du lite ledigt nu då? Ja, nu ska jag vara ledig. Nu ska jag faktiskt vara jätteledig. Ja.
tills vi hur är man då? Ja, hur är man då? Ja, hur är man då? Det var en bra fråga. Men jag, när jag är ledig tycker jag mycket om att vara med familjen, såklart. Mm. Jag är väldigt förtjust i att läsa. Jag läser jättemycket. Jag älskar att göra det. Och sen tränar jag. Och sen börjar jag jobba igen. Det är väl ungefär det jag kommer hinna de här veckorna. Och så hårda kick-ass-sporter vet jag. Ja, jag älskar att boxa. Ja. Det är inte någon liten fislöpning där. Fislöpning? Nej. Vad roligt ord. Nej, jag fislöper inte. Okej, lunkar eller lufsar då. Jag säger fislöpning. Vi önskar dig ett gott slut på det här året. Ja, men tack. Helt enkelt. Ja. Mer fislöpning nästa år, får vi säga. Ja, jag tror ni förstår.